Att skriva adress. Det här är ett brev. Ett brev. Här är ett frimärke. Ett frimärke. När vi skickar brev måste vi skriva en adress. En adress. Den skriver vi här. En adress har förnamn och efternamn, gata och nummer, postnummer och ort. Så måste en adress se ut. Till exempel Eva Eriksson. Eva är förnamn. Eriksson är efternamn. Hon bor på Storgatan 5A. Jag skriver gatan och nummer. Sedan kommer postnummer. 63285. Det är postnummer. Bredvid postnumret står Flen. Flen är en ort. Så. Förnamn och efternamn. Eva Eriksson. Gata och nummer. Storgatan 5A. Postnummer och ort. 63285 Flen. Ort betyder stad. Till exempel Eskilstuna, Stockholm, Malmö, Göteborg, Strängnäs, Torshälla. Det är en ort. Så skriver vi alltså en adress.